Och där gick grinden och tittade Gordon Gustafsson och han visar att gammal är äldst här nu, Johan Edman från Älvsjö. Det är Gordon Gustafsson, det är Johan Edman, Dick Taxé. Oops. Hej Alexander Gustafsson menar, förlåt mig där. Men här är Gordon Gustafsson följd ut av Johan Edman och Kristoffer Frödin från Orion.